Då har vi gjort två holkar och ofta blir det över lite stumpar, så att det räckte nästan till en till. Taket räckte inte till. Men då hittade jag en sån här bland mina samlingar. Vad heter det? Jag tror det heter det plyfa det här eller vad heter det? Det här är ju superbra som tak. Det håller ju hur länge som helst. Så att det är egentligen bättre än att ha en träbit som tak. Det du kan göra på en träbit, det är att lägga på lite sånt här. Då håller det sig länge. Men det håller länge ändå. Här gjorde jag en liten extra detalj. Ni ser det här hålet. Det är lite vinkel ut. Det är ju lite överkurs, men det är ifall det kommer vatten så rinner det liksom ut istället för att fara in. Jag sätter skruven en bit från kanten. Det spricker lätt annars. Och är den hyvlad, då ska man egentligen ha den hyvlade sidan utåt så här. För de kan ha lite svårt att få grepp sig när de ska klättra upp. Så jag kör hyvlade utåt. Och sen ska man också försöka få den så att den är liksom djup på den här ledden. Att man inte bygger det så att den blir längre på den här ledden, utan de vill ha det djupare på den här ledden mot hålet. Jag sätter på baksidan. Det är någon lom här då. Lite Ronja Rövardotter feeling. Då hör man ju lommen. Ja, de här brädorna, de fick jag tag på miljöstationen. Jag känner han som jobbar där och jag brukar alltid fråga om jag får lite brädor om man har några. Då brukar han ge mig en eller två. Det är ett bra sätt att använda upp stumpar och sånt där som slängs annars. Bättre att göra holkar av, tycker jag. Och en holk kan ju vem som helst göra. Ofta brukar jag göra den här lite längre så man kan få tag när man ska slå upp den. Man kan också sätta någon grej som man kan dra i. Jag ska sätta fast den här. Kan man ta i den och dra upp. Och så ska vi se. Jag försöker klämma in ett golv här. Nu gjorde jag lite litet. Den här kan man ju dra in mer. Sådär. Och så ska vi se så det är ingenting som de kan skada sig på. Det är inga skruvar här som ni ser. Det får inte sticka ut någon tagg någonstans. Vill man få mer kraft i den här, då kan man ju, alltså när man ska öppna den och det är svullet, då kan man sätta en liten ståltråd här och ta. Får du mer hävstångseffekt. Men det här funkar. Där, så där blev den där. Ska vi hitta något ställe att sätta den på. Som ni ser så lämnar man ju ofta lite här uppe för att sätta fast den. Man kan även lämna där nere. Spika fast där. Men